Ah, hej. Var är du någonstans? Okej, ja, men jag är där ett tag. Vad i helvete? Nordlö? Hallå? Nordlö? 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 Såg gärningsmannen ut? Han hade svart jacka och svarta byxor och så sprang han in i skogen där borta. Men där är han ju! Det var han som mördade han! Stopp i laget snabbt! Den här killen bara försvann då. Vad fan, han bara försvann. Nej, ska du dra som fika eller? In the far away fires, where the hills forever burn, at the feet of our heroes,
try hard to learn. But the lesson is lost there in the smoke and the mud that we are one flesh, one breath, one life, one blood. I stood by the river that ran red with Vad? Gärningsmannen. Mördaren menar du väl? Ja, det är för tidigt att spekulera om just nu, lilla gosse. Skriv gärningsmannen. Mördaren. Nej, du, det är lite tidigt att spekulera om. Skriv mördaren. Jag kommer med bajset! Det går ju som en jävla orm. Jag har klivit i bajset. Bra, sådär, och så stoppar det. Nu, tryck! Nej, men åh, det pajade. Tja. Men nej! Snabbare, vad fan! Vad fan! Nej, nu gick han. Okej, men nu kör vi. Hur såg gärningsmannen ut? Han hade svart jacka, svarta byxor på sig, så sprang han in i skogen. Hur såg gärningsmannen ut? Han hade svart...